Högtalare! Mamma mia! Kolla, vi träffar precis en annan kille som letar efter dig. Och vi bara, vi har träffat han två gånger nu, alltså dig. Ja. Och han bara, jag försöker hitta honom. Och, så här. Och han ska han, säga att han har... Han ska säga att han... Bam allihop, nej vad fan är det brukar säga. Tja allihopa, hoppas allt är dunder med just dig. Det var länge sedan jag gjorde en Ome-video och jag tycker att det är äntligen dags att köra en ny start på detta året med en ny Ome-video. Det är söndag när jag spelar in denna och det känns som en perfekt dag att spela in Ome-videos. För då är alla latan och sitter vid Ome, de har ingenting att göra. Och då kommer jag in här och bara, yo yo yo. Vill ni se mer Ome-videos så se till... Vill ni se mer Ome-videos så se... Vill ni se mer Ome-tv-videos så... Men vad? Vill ni se mer Ome-tv-videos så se till att smasha like-knappen. Följ mig på mina sociala medier. Prenumerera. Köp min merch som finns länk i beskrivningen. Kommentera också vad ni vill se för videos i framtiden. Jag har lite idétorka och jag behöver er hjälp. Nu kör vi. Vad sa du? Vad sa du? Vill du se mig röd? Vad säger du? Hej. Hej, hej. Vad heter du? Filip Spoon. Spoon. Men jag vet som du är! Du är med på YouTube. Men vart kommer jag ifrån då? Är frågan. Dalarna. Det stämmer inte kan jag säga direkt. Men det var nära, det är skit. Jag vet inte vad, men jag är Norrland. Det stämmer. What the f***? Va? Nej, vänta, är det en tjej? Ja. Jaha, oh, jävlar, jag trodde det var en kille för det var det. Tack. Nu har jag inte räckt. What? Hej? Nej. Det är inte jag på riktigt. Jo, det är det. Nej, det är inte jag. Det är en annan idag. Ja, ah, kan du... Ja, ah, okej. Okay. Men jag kan hämta den riktiga om ni vill det. Ska jag hämta den riktiga? Absolut. Ja. Känner ni igen dig? Vad sa du? Ingenting. Oh, vad sa du? Jag sa ingenting, jag sa bara hej. Matte! Snyggt. Jag uppskattar som fan att du säger matte och inte mattesmush. Ser ut som en kille tycker du? Lite grann faktiskt, men inget fel med det. Det är inget fel att vara en kille direkt. Jo, det är det faktiskt. Tycker du det är nice om jag säger att jag tycker du ser ut som en tjej? Ja. För jag är en tjej. Och det är ingen som kan säga att jag är en kille. Och det där tycker jag var grisigt av dig. Så bara för jag ser ut som en kille behöver inte vara en kille för det. What the f***? Jag känner igen honom på någonting. TikTok. Va? TikTok. Vad heter du där då? Elliot Malhotra som jag alltid gör. Nej. Jag känner också igen honom. Jag har bara en fråga till just er. Vad sa du? Nej, varför står du i Göteborg på din tavla ifall du är från Dalarna? Min pojkvän bor i Göteborg. Och vänta, är du streamer? Ja, på TikTok dock. Ambassadör för TikTok rättare sagt. Jag håller på med marknadsföring och lite sånt där på TikTok. Yes. Inga YouTube-videos eller något sånt? Inga YouTube-videos, inga TikTok-videos. Mer så här bara hjälper TikTokers och blir liksom större. Om man säger så. Ja, men du får fortsätta. Du vill inte, jag har ett specialerbjudande nu att kunna bli känd på 30 dagar. Det är 30 dagars YouTube-boken kallar jag den för. Alltså, jag coachar i 30 dagar och är det så att du inte blir en YouTuber på 30 dagar så får du alla pengar tillbaks. Svär du på allt att du är en tjej? Ja, alltså inte allt kanske, men några grejer kan jag svära på. Vad då för något? Mina gamla skor, så jag inte behöver längre. Ja, precis. Jävla högtalare! Tjena. Jag vill koppla till den enheten, ja! Oj, det... Behöver du hjälp med någonting så skulle jag gärna kunna hjälpa dig, men jag har kopplat upp många högtalare i mitt liv. Hur fan kan den disconnecta två gånger när den inte ens kopplade? Ingen aning, jag ber om ursäkt. Hey, jag känner igen legit igen dig. Lägg inte du upp grejer på TikTok, legit nu. Nej, men vad, jag använder inte TikTok. Aha. Nej. Vänta, bor du i Helsingborg? Vill ni legit göra, jag vill bara fråga er, vill ni vara med på tuban eller?
Ja. Okej, okay, jag behöver den. Kan ni, vill ni göra, ställa upp på en thumbnail. Se så här chockad ut, så bara what the fuck, typ så där. Exakt, men kan ni vara lite mer ihoptryckta typ. Så där och så kolla in i kameran. Oh! Peka inte, det är jättefult att peka. Har du inte lärt dig det när ni var små eller? Hallå! Hallå! Sluta skrika med mig. Det här är jätteroligt. Jag tittar på. Oh, hej hej. När var senaste gången du kollade på en video? Och jag vill veta den senaste videon du kollade på. Igår. Vilken, vad hette videon? Ni typ reagerade på ni era gamla. Ni reagerade på gamla videor. Och då är det två i videon. Det vill säga att det var mer än 7 månader sedan. Stämmer det? Nej! Nähä. Jag tittade på den igår! Jag lovar! Det är absolut, du kan ha tittat på den igår, men det betyder inte att det är en av mina nya. Nej. Vet du ens vad jag heter? Ja. Vad heter jag? Jag vet vad din kompis heter. Du vet vad min kompis heter, men du vet inte vad jag heter. Nej. Okej. Okay. Det var det jag behövde veta. Hej då! Hallå! Hej! Nej! Nej! Va? Det där illa, det där illa, legit, det där illa jag på riktigt. Nej. Joel är min granne, nej. Vad sa du, Joel är din granne? Ja, han, ja. Va? Nej. What the fuck? Är det någonting, vad är det du kopplar upp, alltså högtalare eller vad är det du? En högtalare som är CP-störd. Det är inget fel att vara CP-störd dock. Nej, verkligen inte, det är ju jag som är det också så att. Bluetooth connected. Mm, jättebra. Vad är det för högtalare så kan jag kolla upp om du har. Jävla AC/DC högtalare. Ja, den känner jag till faktiskt. Den är lite jobbig. Ja, exakt. Oh, men det där, jag gillar. Oh, det där är supergall. Det där är bra. Du där nere, kan du komma upp lite så man ser ditt ansikte? Så ja, och så bara what? Typ så här, håll lite så här. Exakt, det där är bra. Hej. Hej. Har du en YouTube-kanal? Nej, men jag funderar på att börja. Fan, vad bra. Vad heter du? Just nu heter jag Filip, men jag kommer nog byta namn till Tobias. Ja, varför det? Tycker det är lite finare. Jaha, men jag tycker Filip är jättegulligt. Mm. Har du tjej? Nej, men jag funderar på att skaffa. Du kan skaffa mig. Nej, men jag, du är för liten tyvärr, men ja. Det är nog 5 år. Ja. Nej, det blir för jobbigt. Alltså, jag är så dålig på att snacka med tjejer. Jag tycker det är jättejobbigt. Jo, men det är inte min grej. Alltså, det är inte min grej. Alltså, fan. Jag blir skitnervös. Åh, jag blir helt rörd. Alltså, det är första gången jag snackar med en tjej på riktigt. Alltså. Oh, shit. Ah, what the fuck, alltså. Vänta, så du kan göra mig en YouTuber? En känd? Ja, om du verkligen på 30 dagar så skulle du kunna bli riktigt stor och kunna faktiskt leva eller tjäna pengar. Ungefär hur många streamers? Subscribers mellan 60 och 70 000 är det vi räknar på en månad. What? Yes. Hur gör jag? Oh my god! Det är Elsillis kompis. Det är Matte Smuss. Hej. Funkar det eller? Ja, med den hackar som en jävla rövhål. Mhm. Oj. Då hackar det ganska mycket kan jag tänka mig. Men vad fan det är mamma mia. Och du vet att Joel bor på andra sidan gatan på där bor du. Eller hur du gör det? Nej. Hä? Nu måste jag dra. Åh jävlar, jag blir helt till mig alltså. Ja. Mår du bra? Ja, men det är nervöst. Första gången är alltid lite nervös. Nervöst. Jag kommer inte spå vad det heter. Shit alltså. Jag är så nervös alltså, wow. Jag är feminist. Nice. Vad bra jobb. Det är inte många killar som är det. Nej. Nej. Många killar är dum i huvudet. Mm. Jag är ingen kille. Tjena. Hello? Nej. Ah, oh, Thailand. Ah. Can you bring up your phone? Sorry? Can you bring up your phone?
kan du bringa dig på... Vad är detta för jävla fucking spellista? Det behöver inte bli så mad hela tiden. Det räcker, man, du måste väl lugna ner dig lite. Nej, men jag har damp. Jag kan inte bli inte sur, så att jag blir sur på allt. Jo, men du måste... Nu funkar det. Du var glad att det funkar nu. Nej, men den hackar som fan och det är fel jävla spellista. Vet du vad du skulle kunna göra? Det är att ta det lugnt. Alltså, jag... Nej, du ska inte... Det är inte jättesmart för att det kostar 500 spänn. Aldrig hela mitt liv att jag kastar iväg den då. Nej, du ska inte kasta iväg den. Du ska inte göra... Ja, nu kommer den lite... Kommer den lite reklam där. Är det så att du vill gå med detta erbjudandet så skulle du kunna mejla mig faktiskt. Om du... har du papper och penna? Ja. YouTubestar.snabela och sen family.com. Ja. Vänta, jag håller på att skriva. Yes. Måste jag swisha eller någonting? Det är 14 dagars testperiod i början. Och känner du att okej, men det här verkar vara min grej, så kommer vi fortsätta. Och då är det 299 kronor i månaden där. Jag kollar på dig hela tiden. Och speciellt dina gamla videos med den där tack. Johan. Mm. Och han har vi ju undrat. Men jag har en fråga dock. Ja. Vet ni vad jag heter på tuben då? Ja, det heter Matte. Mush, nej, han heter bara Matte på YouTube. Är du helt säker på det? Nej. Nej. Du är inte ens säker på vad jag heter. Det är helt sjukt. Det är Falken! Nej. Jag kan hämta kniven. Nej, hämta kniven. Hämta kniven. Vad snackar jag? Tja. Hej, har du skaffat mikrofon bara för det här? Inte bara för det här, men delvis. Ja, okej. Nice. Det är inget fel att ha mikrofoner dock. Nej. Visste ni att när man sjunger och sånt så använder man mikrofoner, så mikrofoner används sig mycket idag? Mm. Det visste jag faktiskt inte. Sorry, I speak English a little bit. Yeah, me too, a little bit English. I'm from Thailand. Yeah, me too, you know, actually. Thailand. Yeah, me too. Thailand, you know? Yep. Oh, Thailand. Okay, my friend. Bye-bye. Okej, thank you. Nu medan det är reklam så skulle du kunna bara testa koppla bort allting och så kopplar de och stänga av den. Har du testat att resetta högtalaren ens? Det har jag ju gjort! Okej, har du testat koppla... Det är Samsung! Okej, det är en Samsung alltså. Då förstår jag varför det är ett problem. Kan man typ göra så här, om jag vill ha det för ett helt år. Mm. Just nu håller vi på att kolla på detta. Det här är ganska nystartat. Vi öppnade faktiskt för bara 3 månader sedan, så det är ganska nystartat. Men om det är så att du vill betala en hel summa på ett år, absolut kan vi lösa det. Det är inga konstigheter. Men om du mejlar den där mejlen jag gav dig, och så säger du bara, tja, det var jag du, som träffade dig på Omer där, så skickar jag iväg ett litet kontrakt där, så det är bara signera den en liten kråka där. Yes. Ja, men grymt, då får du ha det gött. YouTubestar.snabbelafamily.com. Men har du testat koppla med HDMI och sånt då? Alltså inte bara annan kabel? Annat wifi, alltså det där är legit viktigt. Är din mobil uppkopplad på samma wifi som högtalaren är? Fast högtalaren är inte uppkopplad på den jävla internet! Det kan de visst vara, vad fan... Fast det här är inte det, den är Okej. Big Bauta. Ja. Kolla, vi träffar precis en annan kille som letar efter dig. Och vi bara, vi har träffat han 2 gånger nu, alltså dig. Ja. Och han bara, jag försöker hitta honom. Och så här. Och han ska säga att han har... Han ska säga att han har opererat bort sin och att han är en tjej nu. Snälla, klicka in oss. Hon blir fett ledsen. Spelar du in en video? Ja. Hon följer dig på Snapchat också, så att du vet. Okej, då kommer du se när videon kommer upp i alla fall. Tack för informationen. Det här kommer jag gå till rätta med. Men det kan ju vara så enkelt att inte din telefon är kompatibel med högtalarna. Men det fungerar ju för en 20 minuter. Jag förstår att det fungerar tidigare, men det kanske... What the fuck? Sätt inte dina fötter på mig, snälla, de låter illa. Alltså det är helt galet alltså. Nej, men jag hoppas verkligen att det löser sig med den här högtalaren. Tänkte du mamma? Oh my god.
Hon var så jävla sur. Det är helt sjukt.